Matilda Bosa har blivit ett välkänt ansikte i TV-rutan och blivit hyllad av tittarna för sina prestationer i Nyhetsmorgon och TV4 Nyheterna. På det privata planet är hon sedan många år tillbaka gift med kärleken Jonathan och i februari 2023 välkomnade de sonen Ben till världen. Nu syns hon sedan en tid tillbaka återigen flitigt i kanalen och för Femina berättar hon att det känns kul att få jobba igen. Det är väldigt kul att vara mamma, och roligt att vara tillbaka på jobbet sedan 1 januari. Det blir lite för lite sömn för tillfället, men jag får väl skylla mig själv när jag jobbar på Nyhetsmorgon och har barn, haha, säger hon. I samma intervju berättar hon om tankarna på framtiden och berättar att det viktigaste för henne just nu är att tillåta sig själv vara närvarande. Jag tar det väldigt lugnt med framtidsplaner just nu. När jag fick barn längtade jag hela tiden framåt, längtade efter att han skulle kunna sitta själv, gå själv, säger mamma. Nu har jag insett att jag måste njuta av det som är nu. Mitt livsmotto har länge varit fira det som firas kan, men nu har jag lagt till att njuta av nuet. Man missar så mycket fint runt omkring en annan, säger hon.